wants to let you live in his love. Won't you come along and see? He's building a mansion there for me och jag vill först och främst tacka er alla klubbar som har varit med och delat ut BikerBib under många år. Och vi har faktiskt fått ut 78 000 BikerBibar i Sverige. Och i Europa faktiskt 414 000 på 11 språk. Jag vill också tacka er sponsorer, alla ni som har annonserat och hjälpt till så att vi har kunnat dela ut de här biblarna. Tack så mycket för alla det stöd vi har känt av er som kristna företagare. Och fortsätt att vara med att så in Guds ord i Sverige och Europa. Så jag vill tacka er också. Och det är så fantastiskt att se vad som händer med de här biblarna. Vi var i Schweiz här för ett tag sedan på en träff med olika presidenter från Europa. Och det var en kille som berättade, han suttit 25 år i fängelset och han fick en sån. Så han satt och läste den i sin cell och kom till tro på Jesus. Och idag har jag med en kristen MC-klubb som heter Biker for Christ. Så vi får faktiskt rapporter hela tiden av människor som vi får höra som har blivit kristna och tagit emot Jesus. Och vi var nu i Polen här mitten av februari där Bonnedes bjöd in och det var olika presidenter och medlemmar för olika klubbar från Östeuropa som var samlade där i Polen. Och fantastiskt jobb de gör, även Bonnedes. De har tagit fram en mini-bikerbibel kan man säga med Markus evangeliet och vittnesbörd. Men det skulle vara fantastiskt om vi skulle kunna tillsammans vara med och hjälpa de kristna MC-klubbarna i öst. De har inte så mycket pengar som vi har här i Västeuropa. Men de kommer också vara med och samla in pengar. Och vi skulle gärna vilja få fram det här på polska, den här bikerbibeln. Tänk att få fram 10 000. Och även också den ryska vi kommer att trycka här nu också, den andra utgåvan. Och vi har sett att det har faktiskt kommit nya kristna MC-klubbar genom att bikerbibeln har kommit ut. Och folk har fått tro för detta och startat en klubb och ut och evangelisera. Och så var det också när vi var i Italien så delade vi ut italienska bikerbiblar. Och det var en kille där som var kristen och han sa att han ville vara med i en klubb i Italien. Han sa han kontaktade CMA och när vi var i Verona då på den här stora MC-mässan så var han med och hjälpte till att dela ut biblar där. Så vi ser att det samlas liksom folk från olika håll, från öst och väst, från syd och nord samlas liksom och gör saker för att nå ut med evangeliet i Europa. Och nu, vi lever i en tid som är mycket märklig. Vi ser katastrofer, det här med Japan och tsunami och kraftverk som exploderar och så vidare. Och egentligen är det inget nytt för oss som tror på Jesus och läser Bibeln, så är det det som står i Uppenbarelseboken att det kommer hända de här katastroferna. Men nu, medan vi har tid så ska vi dela ut evangeliet så många som möjligt ska komma med oss till himlen, till Jesus. Och därför har vi ett uppdrag. Så därför skulle jag vilja att ni som klubbar funderar på hur kan vi vara med och hjälpa till. De polska klubben, de ryska klubbarna i Ukraina och även Litauen och Estland faktiskt, så förstår de ryska där också. Så kan ni vara med och stötta där och vi tillsammans så kan många få de här biblarna. Och då får vi kanske också se att det blir fler kristna klubbar i Östeuropa. Idag är det bara en klubb i Polen. På 40 miljoner människor. Men vi tror att det ska bli många fler klubbar. Så kom och var med. Och du som lyssnar på det som säger jag har inte någon biker. Jag har inte någon med någon kristen MC-klubb och så vidare. Eller jag kan väl till och med inte ens tro på Jesus ännu. Men du kan också vara med. Så att när du ser den här filmen så kommer det ett kontonummer. Och du kan se
och du kan sätta in en gåva för detta och vara med och så in Guds ord i Östeuropa. Tack för allt ni gör. Fortsätt att tjäna Jesus och fortsätt att vittna om Jesus och fortsätt att dela ut Bibeln tills Jesus kommer. Ha det bra och Gud välsigna alla. Hej då! Won't you come with me and see?